Emma Johansson, andra VM-medaljen på 2 dagar. Stort grattis. Tack. Ja, hur var avslutningen på loppet? Det var grymt rafflande för oss vid sidan av. Ja, det var rafflande för mig också. Det var ju verkligen en riktigt tajt. Vi var ihop alla 5 blir det väl. Ryssland, Schweiz, Norge, Finland, Sverige. Vid någon kontroll där och då tänkte jag det här kommer bli riktigt tajt. Så att, jag försökte skärpa till mig ordentligt och inte bjuda på en enda meter. Och sen mot slutet så Schweiz försvann och sen var vi 4 lag då, så jag kände att jag hade ingen lust att bli 4, så att det var bara att trycka på lite extra. Men hur var det ute i skogen och vem har haft initiativet? Ja, jag har haft initiativet över min bana i alla fall. Jag har bara sett de andra till och från lite grann, så jag har inte sprungit ihop med någon så, utan men på slutet så låg jag lite efter och sladdade och då tog jag inga egna initiativ, utan jag försökte bara att spara på kraften till slutet. Hur var sista kilometern då? Ja, den var tuff. Jag är ganska trött nu. Men du, 2 medaljer på 2 dagar, det är första i karriären. Vad beror det på att det här kommer nu? För du är ju 33 år. Stämmer. Nej, jag kanske har samlat ihop till de här loppen. För ett dygn sen vann Annika Billstam medeldistans. Nu har du tagit ytterligare medalj, ett brons. Vad tankar direkt efter loppet? Ja, det är blandade känslor. Helt fantastisk avslutning av Emma här på sista sträckan och kunde föra oss till medalj. Ja, det är en lättnad. Mitt eget lopp, jag hade ett litet misstag, men samtidigt så jag tror danskarna hade varit, det var nog svårt för oss att ta dem idag. Det var en fantastisk genomförd stafett från deras sida. Men vad tänkte du när du stack iväg? Du har 2 minuter bakom Danmark. Nej, en kontroll i taget och verkligen liksom få mina gafflingar. Och på förhand så hade vi hört av spiken att det var ju ordentligt gafflat, vilket är jätteroligt och bra att de har gjort sånt jobb på VM-stafettbanorna. Och det är nästan lyckats med fullt ut. Men du jagar fortfarande ett guld i stafett. Kommer det nästa år? Ja, det återstår att se. För avvakta här och se om det blir en vidare satsning eller inte. Mm. Stafettmedalj för Helena Jansson. Hur är känslorna direkt efter loppet? Det känns som att det känns hur härligt som helst. Jag är så himla glad. Du sprang startsträckan, ta oss igenom den. Jag var fenomenalt nervös hela förmiddagen. Jag hade jättesvårt att få i mig någon mat i morse, så fick kämpa hårt för att hitta lugn och fokus inför loppet. Men när jag väl kom ut i skogen och bara fokuserade på min orientering så gick det bra. Jag gjorde ett misstag på kanske 20 sekunder och sen har jag bara plockat mina kontroller hela vägen och försökt hålla mig lugn och skickade ut Annika med i striden, dock en bit efter Danmark, och danskan på första sträckan sprang ju fenomenalt bra. Är stafett speciellt för dig? Det känns så för oss vid sidan av i alla fall att du tycker det. Ja, det tycker jag. Alltså, om jag bara fick välja en distans på ett VM så skulle det alla gånger vara stafett. Jag älskar att springa med ett lag. Det är något väldigt speciellt med det och det känns extra härligt med de här tjejerna som jag har kämpat både emot och med i så många år nu. Så det är otroligt häftigt. Och ni väntar fortfarande på guldet. Det kommer ett VM i Sverige om ett år. 12 år sedan senast blir det då. Blir det 12:e gången gilt? Det känns så. Alla gånger jag har sprungit VM-stafett sedan 2007. Alla gånger jag har stått på startlinjen så har vi tagit medalj. Men överst på pallen har vi aldrig stått. Det vore ju fantastiskt häftigt att göra det någon gång. Så ja, vi får se om det blir nästa år. Stort tack. Tack.